When everything I'll ever do, I do for you. And I go na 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 na. Hej, välkomna. Det här är en klänning som Ida Kramborn har gjort, som hon fick liksom sy om i natt. För att här är mina bröst här under, så har jag ingen BH, så då visade jag brösten och tänkte nej, så bjussig ska jag inte vara. Här är en annan klänning som jag ska ha, som Selam Fesai har gjort, som vann årets nykomling förra året. Årets blickfång vann hon. Den är inte så ful. Här kan vi se att jag har testat klänningen. Den har liksom lämnat lite spår efter sig. Här ligger jag och tar igen mig, för David säger att jag måste ha en halvtimme när jag är själv och bara ligger så här och tänker. Och så kommer jag bli rastlös efter 2 minuter och kolla Instagram. Känner du bara, gud, det här är så sjukt? Jag tycker det är jättesjukt. Men, det är ju inte, det är, men samtidigt så är det också det mest naturliga i världen. Det var det jag ville höra. Ja. Men det är det som är gala. Viktigaste beslutet nu, plockar vi in fruktskämten. Nej, vi kan inte göra det. Jag får inte in det i huvudet. Det är 100% David som har skrivit det här manus. Då var det att jag skulle prata om hållbarhet. Att massa märken liksom har börjat... Alltså att man kollar på så här fruktfibrer. Och H&M gjorde liksom en jacka av ananas fruktkött eller fiber. Och att liksom de andra stora märkena måste ju hänga på. Bland annat Dolce Banana. Roligt. Jätteroligt. Men nej. Det är hemskt alltså. Ordvits är det värsta jag vet. Men Dolce Banana är ju ändå... Det har något, måste jag säga. Ja, du är för smart för dåliga ordvitsar. Precis. Så det är därför den kanske inte kommer med. Vill ni höra lite introt? Men nu, jag får hybris nu. Oh my god, det är så bra. Okay. Där så hyllar vi Marie Fredriksson. Varför vill du hylla Marie Fredriksson? Varför vill du köra She's Got the Look? Nej, men för att Marie är en legend. Och? Alltså grejen var att vi gjorde ju det redan förra året. Mm. Men nu känns det ännu mer aktuellt. Men då var det ju som ett skämt. Halloj! För då hade vi skrivit in det och då var jag så här. David som jag skrev manus var så här. Men då kan du... Du kan testa att sjunga. Och vi båda var så här. Alltså publiken kommer ju aldrig börja sjunga med. Men vi kan i alla fall testa. Nej, började sjunga med som galningar. Ja. Men jag är tänkt att de trötta på den här låten. De får inte vara det, för att det är den enda låten jag har. Ja, men nu blir det en hyllning till Marie Fredriksson. Mm. Och väldigt fint sätt att inleda galan. Mm. Och en blinkning till alla som var där förra året. David och Kakan vill kolla en position här. Jag går ut så här. Kolla lite på folket. Halloj, vad kul med modegala. Kvällens konferensier Kakan Hermansson. Kakan, hur taggad är du? Nej, men jag är taggad, men jag är också ganska samlad. Och avslutningsvis, who are you wearing? H&M, Totem, Emily Janrell, Ida Klamborn och Selam Fesai. Så vi all lycka till dig. Tack! Fan, varför har vi inte... Det här är ju snyggt. Det var ju den, ja, vi kollade på. Precis. Fan, det där är så jävla snyggt. Ja, fy fan. Är det för mycket att gå ut så på sidorna? Nej. Nej. Det är gala. Jag tycker att vi kör. Vi fucking kör. Alltså, snälla, du har ansiktet. Nora, har du sett när jag... Har du sett introt när jag sjunger? Nej. Vill du se? Ja. Alltså nej, för fan, inga ord. Shit, alltså jag blir såhär tårögd. Oh my god. I'll go la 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 la.
Karlsson, she had the look, am I right? Hon är grym på kören. Tack. Och du. Tack.